En vanlig arbetare får behålla drygt hälften av pengarna som han genererar genom att förvärvsarbeta. När han köper något för sina pengar så försvinner lite mer i moms, som man brukar säga att det är ungefär 48% av dina pengar som faktiskt är dina. Resten tillfaller det allmänna. 30% går till arbetsgivaravgiften. Dessa 30% behöver inte redovisas för arbetstagaren. Pengarna tecknar en hel del försäkringar som du måste ha för att arbeta, men eftersom du inte får styra över pengarna är de här försäkringarna inte alltid särskilt förmånliga. Den viktigaste funktionen som arbetsgivaravgiften har är att försörja den offentliga sektorn, då den står för en fjärdedel av skatteintäkterna. Ungefär 15% går till kommunskatten. Den här täcker utbildning, offentlig konst, socialtjänst, infrastruktur och stöd till funktionsnedsatta. Ungefär 10% går till regionen som spenderar pengarna på bio, opera, teater, sjukvård och kollektivtrafik. 1% går till regeringens mediebolag, SRUR och SVT. De här ägs av en stiftelse men kontrolleras enligt stadgarna helt av regeringen, som också tillsätter och avsätter styrelsen. När du köper något för dina skattade pengar går mellan 6 och 25% till staten i moms. De här pengarna används för att försörja EU, riksdag, regering, myndigheter, byråkrater och tjänstemän. Vissa myndigheter är viktiga, som till exempel polisen. Andra betalar vi för därför att vi måste, till exempel delegationen mot segregation eller nämnden för hemslöjdsfrågor. Nu har regeringen lite yrvaket kommit på att vi behöver ha en försvarsmakt, och lösningen på det problemet anser man inte vara att omfördela de pengar som redan dras in från medborgarna, utan att beskatta medborgarna ännu mer. Men att ge pengar till någon som inte kan göra vettiga prioriteringar är som att köpa öl till en alkoholist, vilket förmodligen i praktiken redan görs när vissa ministrar får sin lön. Mer värde för pengarna får vi om vi är försiktiga med skattesatserna och använder pengarna som kommer in där de absolut behövs. Om försvaret anses vara en sån post ska de ha sin andel. Därför att för höga skatter riskerar att läggas på priserna, vilket slår hårdast mot den som redan är utsatt. Dessutom kommer höga skatter att försämra landets ställning i den internationella konkurrensen, vilket gör det svårare att exportera varor och tjänster, något som även det drabbar den som redan är utsatt. Välfärden finansieras av företagen, så företagen måste få agera med rättvisa villkor. När det går trögt för företagen så är det den som står längst ifrån arbetsmarknaden som drabbas hårdast, och det kan leda till hög arbetslöshet. Att flytta pengar utan att skapa konkret värde kan vara en katalysator för inflation. Om arbetstagaren själv får förvalta mer av sina pengar kan han göra klokare val. För den som får en så pass stor andel av arbetstagarnas pengar in i sin budget förstår inte pengars värde och lockas till att lägga pengar på sånt som inte ger något direkt värde tillbaks till arbetstagaren. Som till exempel Sveriges Radio P3.